คนมีรถก็ลำบากนะต้องขูดใครเราเดินมาเอารถแล้วจอดไปในโรงรถแบบจะไปซื้อของให้ลูกนมผลไม้หมดservice via Mekonomen Direkt. Men du, skynda dig. Erbjudandet gäller bara de 10 000 första bokningarna. Välkommen att boka på Mekonomen Direkt. 0771 72 00 00. Ja, men jag tänkte så här. Om vi skär ner på, säg fredagsmys, lördagsgodis, skippa restaurang. Läs mer om oss på ses-stockholm.se. Ja, jag tycker egentligen att denna maten smakade ganska illa. Så jag tänkte undersöka möjligheten här att få tillbaka min present. Satsmedlemmar blir gärna lite kräsna. Nu erbjuder vi dig som blir medlem i januari pengarna tillbaka om du inte kommer i form. Vi ger alla nya medlemmar ett skräddarsytt träningsprogram med personlig tränare och digital uppföljning. Få mer information på sats.se. ความสวยมีแต่โคประมาณชิบหงเลยแหละโอเคเดี๋ยวขับรถเกินเล็กกันเอาหิมะมาให้ดูเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมโอเครักนะจุ๊บ